Visste ni att folk har vallfärdat till våra stränder här på Båstad och Bjärehalvan ända sedan slutet på 1800-talet? I dagens avsnitt av Destinationen Tipsar ska vi ta runt på några av alla våra fantastiska stränder som vi har här. Och till min hjälp så har jag det här gänget som är experter på sola och bada. Vad heter ni? Jag heter Melvin. Och jag heter Vilgot. Jag heter Olle. Och är ni laddade för en riktig strand då? Ja! Härligt, kom! Viktigt att hålla avstånd. Två hovar kan vara ett bra avstånd. Ska vi gå och spela fotboll, killar? Ja, ja. Har ni haft en härlig stranddag, killar? Ja, superbra! Vad härligt! Vad har varit roligast då, Vilgot? Ja, jag tycker nu är en glass. Glassen? Ja, bada. Bada? En sista krabbostycke. Härligt, tack för att ni tog oss runt på alla stränder runt Bjärehalvön.